Men den här kampen och det gav henne perspektiv på livet och det här med att grabba tag i livet och leva det nu, det har också gjort att skivan just heter Nu. Jag och Felix Lane träffade Marie Fredriksson och maken Micke Bolios i hemmet i Djursholm utanför Stockholm. Varsågoda. Ja, alltså jag tycker det är viktigt att leva i nuet. Det har väl också beror väl mycket på att jag blev sjuk och att det kom emellan. Man är så glad att allt gick så bra när man ser tillbaka. Och så jag tycker det är så skönt att döpa skivan till Nu. Nästan som ett statement på något sätt. Ja, faktiskt på något sätt är det det. Det är väldigt tacksam för att det är som det är idag. Mm. Ja, för Micke, jag tycker också att det känns som att hela plattan andas. Det är här och nu. Lev. Man vet aldrig vad som väntar bakom hörnet. Nej, så är det. Jo, det har också betytt väldigt mycket för mig. Framförallt hösten 2003. När vi hade som jävligast med Maries sjukdomsförlopp då, och behandling. Och jag var så fruktansvärt orolig inför framtiden. Jag kände att jag måste göra någonting åt min egen oro, annars står jag inte ut. Och jag kommer att tänka på att oro hela tiden, har jag alltid någonting med framtiden, eller det har med framtiden att göra. Du är orolig för det som ska hända nästa vecka eller imorgon eller idag eller om 5 minuter, men det är för sent att vara orolig för stunden just nu. Så att ju mer du kan och orkar lära dig leva i nuet, desto mindre oro känner du för framtiden. Så att det var en otroligt Marie, att det har tagit tid, det beror ju till stor del för att du har varit ute och spelat med Per och Sett. Men jag vet också att när jag har frågat dig genom åren om det här så har du sagt att det tar längre tid för dig också. Att sätta dig ner och koncentrera dig och skriva också. Ja, det tar väldigt, väldigt lång tid. Men det beror ju på att jag blev sjuk. Jag har ju haft så svårt att komma igång och liksom. Och sen att man tror på det själv, det man skriver. Tycker om det man skriver. Och det tar så jäkla lång tid, för jag kan liksom inte som förr i tiden skriva som vanligt. Ja, det tar liksom 2-3 rader, sen så måste jag gå igenom dem hur jag ska ta nästa. Alltså, det tar så lång tid varje grej jag ska göra. Men jag har lärt mig att leva med det och jag hittar liksom nya vägar hela tiden. Så jag tycker det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Men har du funnits under den här perioden då? Alltså att du har nästan kanske då tvivlat på din förmåga. Att har jag det där kvar längre? Det där att jag kan skriva? Eller har du hela tiden vetat någonstans att jag kan? Det är bara att, liksom, att det tar längre tid. Exakt. Precis så är det. Men alltså nu är vi uppe i er studio. Är det så att det är här eller på någon annanstans, då är det musiken och det som gäller? Eller kan det lika väl fortsätta? Eller kan det bli någon diskussion vid middagsbordet eller vid frukosten? Ja, hela tiden. Ja. Vi lever musik och diskuterar. Det är så kul, för hela våra barn också älskar ju musik. Så vi pratar om musik varje dag. Mm. Det är kul. Ja, för det måste vara väldigt roligt, era två barn. Ja. Josefin och Oskar, tror jag de heter. Va? Och båda sysslar med musik på ett eller annat sätt. Ja, fantastiska. Har ni testat låtmaterialet på dem också då? Hör vad de har tyckt under en resans gång eller? Ja, då får man höra sanningen. Ja. De är så pass ärliga. Så de är väldigt, säger vad de tycker verkligen. Ja. Det är skönt. Jag tänkte, ska vi ta och lyssna på? Marie, du har skrivit en låt på skivan som heter Sista sommarens vals. Mm. Ska vi ta och lyssna lite grann på den? Absolut. Min du sjunger otroligt vackert här tycker jag. Och det känns ju som att du sjunger mycket faktiskt. Nej, men jag tänker inte så när vi... Alltså man...
Jag skrev den för... Du tänker jag inte på vilken jag skrev den. Det gjorde du inte alltså? Jo, det är klart. Dela. Klart du gjorde. Jo, man har skrivit om... Jag menar att man... När man skriver så skriver man till en person eller som till Micke då. Men sen så kan man få in dela. Men man kan liksom blanda ihop det när man skriver. Ska man lägga, det är kanske snyggt att lägga så och göra det. Det är som att snickra liksom. Ja. Men du sjunger, du min älskade vän, du var den som höll i min hand när det blåste så kallt. Ja, det är Micke. Mm. Det känns väl fina rader att få om sig själv. Verkligen. Och Micke, du har ju skrivit en annan låt som jag också tycker är en av de bästa på skivan som heter Vad vore jag utan dig? Tack. Som jag tror då handlar om. Ja, det är en definitivt. Kärleksförklaring. Ja, det är. Ja. Vi får nästan ta och lyssna på den också. Okej. Okay. Ja. Ja, det är väldigt vackert. Mm. Ja. Det är jättefint. Och du sjunger då 20 år sen ni träffades? Ja, det var när vi träffades. Mm. Ja, det var fantastiskt. I Sydney, ja. Australien. Det var grymt när vi träffades. Det var som en bomb slog ner. Helt fantastiskt. En sån låt. Mm, det känns fantastiskt. Det känns jättebra. Och hur känns det då att sjunga en sån låt? Det är Mickes ord på något sätt. Som du, fantastiskt. Det är den vackraste text som jag någonsin har kunnat... Ja, alltså, när jag fick den texten... Eller, det var, då kom tårarna. Det var så bra. Det är så bra låt. Alltså. Mm. Så rent, både musikaliskt och text. Så det är bara tack ska du ha. Fantastiskt. Men det känns nästan som att ni är lite liksom meddelande till varandra på den här skivan. Ja, då, liksom. Det... Blir man nästan lite, kanske nästan lite nykär då när man får sån här, när det blir så här tydliga kärleksförklaringar nästan. Eller hur man ska uttrycka det. Ja, det är skönt. Man liksom, det är härligt. Det är väl som med valsen, det är också Micke. Så det är liksom man... Vi har jobbat ihop, vi har gjort så mycket tillsammans, vi har rest så mycket tillsammans, vi har gjort hur mycket som helst. Så att det är så, när då äntligen den här plattan blev klar så känner man att det tog lång tid, men bättre sent än aldrig. Alltså det blev... Precis, och jag kan tänka mig, men, för det var ju en otroligt jobbig och sorglig tid du gick igenom under sjukdomen. Du är ju tack och lov friskförklarad nu. Men jag tänkte att det var på något sätt någon slags viktig drivkraft för dig i ditt skapande också. Att har du tagit med dig det där jävla namn? Jag klarade det här. Jag fixade det här. Mm. Och att du har liksom kunnat använda dig av det på något sätt. Ja, helt klart. Rätt skönt att bli förbannad. Mm. Det man plötsligt så får man enormt starka krafter. Nästan slå till någon eller precis, något. Ja. Micke, jag tänkte på, jag träffade också ett Per och Marie när de höll på att repa inför världsturnén. Ni skulle åka iväg till Kazan, tror jag det var turnépremiären. Jag tror det heter Kazan. Mm. Och jag frågade Marie, jag frågade Per om hur oroliga eller hur ni var, alltså vad det gällde om du skulle klara det här rent fysiskt och stå på scen kväll efter kväll jorden runt. Tvivlade du någon gång på, eller ställde du dig någon gång frågan? Nej, jag tvivlade aldrig på att det skulle gå bra. Jag hade ju sett hur Marie mådde bättre och bättre när hon uppträdde på, kom tillbaka på de stora scenerna på det här Night of the Proms som Roxette gjorde 2009. Så att jag trodde ju på det. Men sen vet man ju inte, det var svårt att sätta sig in att det skulle bli en sån stor turné.
Det började ju lite skala och växa hela tiden. Så att hade någon sagt från början att det här ska vara 19 månader och 150 spelningar, då kanske man hade haft tänkt på ett annat sätt. Men så såg det ju inte ut från början. Och det känns, i alla fall när jag såg dig på scen, det känns som att du bara njöt av varenda millisekund som gick. Och att du faktiskt, jag tror du sa någon till mig att det hjälpte dig även i ditt, ska vi kalla det tillfrisknande, att du har blivit starkare och starkare hela tiden också. Ja, och jag fick ju självförtroende tillbaka. Det var ju en tid man inte hade ju ingen självförtroende alls när det var så svårt, när man mådde dåligt. Så. Men i och med att musiken och sen att Per har stöttat mig så enormt också. Det har så betytt väldigt mycket och fick mig till att ska vi sätta igång och sätta igen. Bara, det var ju wow. Det var häftigt och bra. Och vi hade ju utsålda hus överallt. Det var fantastiskt. Och nu så ska ni ut i vinter tillsammans. Nu fortsätter. Mm. Nu är det Micke och Marie. Nu är det skivan här ni ska ut och turnera med. Nej, men jag ser verkligen fram emot det. Mm. Framförallt spela i Sverige. Jag har inte spelat i Sverige på... Det är så många år sedan, så minns jag inte. Nej, det ska bli kul. Helt band. Och det som man fram emot. Men då får du vara beredd på att det är många som vill höra de låtarna som du har släppt. Mina gamla, ja. Hitsen. De vill du väl bjuda på också? Absolut. Det har man ju. Det har man ju sina favoriter. Lycka till nu med allt som väntar. Vad kul att träffas igen. Ja, tack detsamma.